Nästa punkt då, som är digital, det är Susanna Toivonen, professor i sociologi vid Mälardalens högskola, som kommer att ge ett väldigt intressant föredrag om ute och är inne, kommer igång med kontorsarbete utomhus. Välkommen Susanna. Tack så mycket. Jag vet inte alls om jag syns nu. Kan jag få en tumme upp från tekniken att syns jag nu och är det, ska jag börja? Du syns. Okej. Hej allihopa. Jättefint att vara här. Jag kommer att berätta om utomhuskontorsarbete som är någonting som vi forskar om i vår forskargrupp på Mälardalens högskola. Och utgångspunkten är ju då den typen av arbete som kallas för kontorsarbete, kunskapsarbete, som vanligtvis görs inomhus, sittandes vid skrivbord och framför en dator vanligtvis. Och där ser vi ju då att de vanligaste uppgifterna eller aktiviteterna i sånt arbete är ju att fokusera på en individuell uppgift, att samarbeta i grupp, planerade möten eller att träffas lite oplanerat och umgås med kollegor. Och det kan också finnas den typen av uppgifter där man antingen som undervisar som vi som är på universitetet eller har kundmöten där olika typer av kunskapsutbyte sker. Så det här är en enkel skiss av vad är det för uppgifter, vanliga uppgifter som kontorsarbete består utav. Och faktum är att alla de här uppgifterna eller aktiviteterna kan lika väl göras utomhus än inomhus. Det är bara att vi har en stark norm hur det ska se ut när vi kontorsarbetar eller kunskapsarbetar inomhus och att det då ska ske framför en skrivbord eller i kontors- eller mötesrum eller så. Men faktum är att det går lika bra att göra det utomhus och det har ju verkligen aktualiserats nu under coronapandemin att när man inte kan träffas inomhus så är det ju fantastiskt att kunna ändå träffas utomhus och det är lättare att hålla fysiska avstånd också. Men vi har faktiskt gjort några pilotstudier hittills och frågat folk på olika företag om de arbetar utomhus redan idag och vad de i så fall gör. Så det som har kommit fram att folk går ut för att tänka, för att läsa, för att prata i telefon eller som sagt ha walk and talk, olika typer av möten utomhus. Man brukar tycka om att gå i parker, gångstigar, terrasser. Och man berättar också att för att fungera bra utomhus så behöver man sittplatser, wifi, el eventuellt och skydd mot väder, vind och sol för att kontorsarbete utomhus ska fungera optimalt. Det jag också vill säga här att det var kanske lite under 10% av dem som vi frågade här som angav att de redan jobbar utomhus. Men nästan 50% svarade att de gör inte det för närvarande, men om det skulle vara ett accepterat sätt att arbeta så skulle, på deras företag så skulle de gärna också arbeta utomhus. Och som tidigare talare har redan poängterat här så finns det ju mycket forskning om naturens goda effekter på människors hälsa. Så det behöver jag inte poängtera. Men det som är viktigt här också att det är också urbana naturmiljöer är ju viktiga arbetsmiljöer. För att så som vårt arbetsliv ser ut idag, det är högt tempo och vi är uppkopplade och vi är även uppkopplade på fritiden. Så det här skapar ju en mental trötthet av att vi behöver vara väldigt fokuserade och rikta vår uppmärksamhet. Så som stadsliv och arbetsliv kräver. Så här ser vi också att om vi kan gå utomhus under arbetsdagen, om vi kan vistas utomhus under arbetsdagen så ger vi också oss själva en möjlighet att återhämta oss under arbetsdagen. Och det här är ju särskilt viktigt som jag
kommer att återkomma till alldeles strax. Och då brukar ju folk fråga, men vad menar du? Ska vi liksom jobba 8 timmar utomhus på våra breddgrader? Det funkar ju inte. Det är ju kallt och allt det här. Men faktum är att det räcker med 30 minuter utomhus regelbundet för att få gynnsamma hälsoeffekter. Så det behövs faktiskt inte 8 timmar, utan det räcker med 30 minuter regelbundet för att få de här goda effekterna på hälsa. Och det finns flera skäl att arbeta utomhus. Det finns effekter för individer, arbetsplatser och samhället i stort. Och fördelar för individen. Ja, kontorsarbete kan ju vara väldigt stillasittande och det är låg fysisk aktivitet. När vi då går ut under arbetsdagen så får vi den här variationen som vi verkligen behöver i kontorsarbete. Stressnivåerna går ner, man återhämtar sig snabbare. Och det som är väldigt viktigt just nu när vi går mot mörkare tider är ju detta att dagsljusintaget ökar. Och ljus, att få dagsljus, det är ju väldigt viktigt för vår vakenhet och aktivitetsnivå. Och det påverkar också vår sömn. Så om vi har brist på dagsljus så leder det lätt till trötthet som i sin tur kan öka risken för att vi blir sjuka helt enkelt. Och att vara ute främjar hälsa och stärker immunförsvaret. Och det finns också forskning som visar att tankeverksamheten och kreativiteten stimuleras när vi promenerar i naturmiljöer. Fördelar för arbetsplatser. Ja, vi vet ju att i våra sjukskrivningstal är höga och där är just psykisk ohälsa och stressrelaterad ohälsa en av de viktigaste orsakerna för sjukskrivningar idag. Så kan vi då förebygga ohälsa genom att också gå ut under arbetsdagen och få den här viktiga återhämtningstiden under arbetsdagen, så är det ju en ren investering och en god möjlighet att få ner sjukskrivningar. Det här är en hypotes, men det är en hypotes som är baserad i tidigare forskning och det här är någonting som vi behöver testa i våra kommande studier. Men om man då går ut så utnyttjar man ju digitaliseringen fullt ut. Det har vi ju också sett här under pandemin, att vi har ju haft de här möjligheterna till digitala möten, men vi har inte använt dem på det viset som vi är tvungna att göra idag när vi inte kan ses på arbetsplatsen som vanligt. Att gå ut istället för att sitta i ett mötesrum, det stärker upp arbetsgruppen och bidrar till nya former av gemenskap. Och som sagt, under pandemitider och också framöver när det är influensaepidemier och andra smittor som sprids, så kan vi istället för att vara inomhus så kan vi gå utomhus och ändå hålla våra möten. Det är lättare att hålla fysisk distans utomhus. Och fördelar för samhället. Att vi ser våra urbana gröna områden, att det finns en multifunktion. Att det är både för fritid och det är viktiga arbetsmiljöer för kunskapsarbetare, kontorsarbetare. Och att urbana grönområden är för alla, ökad trygghet, inkludering, jämlik hälsa. Vi vet ju också att det finns den typen av forskning där man har tittat på om man har tillgång till grönområden i sitt bostadsområde. Och där ser man stora skillnader i dödlighetstalen beroende på om man har eller inte har tillgång till grönområden. I utsatta områden kan det finnas mindre gröna områden, och om man då till exempel som student kommer in till stan och har möjlighet att vistas i grönområden på campus eller vid skolan, så är det ju också liksom ett starkt argument att öka grönområden och öka tillgången till det. Och utveckling av grönområden naturligtvis är centralt för städers hållbarhetsarbete. Och ett faktum är att vi tillbringar väldigt mycket tid inomhus, särskilt ungdomar. Och detta innebär ju då att allt mindre tid tillbringas i naturen. Om vi då kan öka naturkontakten genom att också kontorsarbeta utomhus, så bidrar det också till att,
att vi vill lära oss värna om naturen, våra urbana gröna områden. Och vi vet ju alla att det pågår trender att man vill förteta staden, man vill bygga på attraktiv parkmark in i städer och så. Och naturligtvis behöver staden utvecklas i takt att befolkningen växer. Men vi måste också värna om de här gröna områden, särskilt i centrala delar, för att de är viktiga både för människors avkoppling, fritid, men också viktiga som arbetsmiljöer och därmed väldigt viktiga områden för folkhälsan. Ja, vi har jobbat ett tag med de här frågorna. Hur ska man arbeta, kontorsarbeta utomhus? Och här är en liten, väldigt enkel metod hur man kan tänka sig komma igång. Och det här är ju som sagt texter som har tagits fram innan coronapandemin. Och då jobbade vi ju faktiskt på ett annorlunda sätt. Men de här är ju väldigt aktuella också idag. Så man kan hålla veckomöten utomhus. Man kan göra sina rutinarbeten utomhus. Och man kan hålla den typen av gåböten med kunder eller andra affärspartners eller med sin arbetsgrupp till exempel. Veckomöten utomhus. Och här finns en liten metod också. Man kan kartlägga hur man jobbar vanligtvis. Och jag vill också poängtera att nu är det många av oss som jobbar hemifrån och sitter i digitala möten och blir trötta av det. Så man kan också planera sin hemmaarbetsvecka utifrån den här metoden. Man skriver ner vilka aktiviteter man genomför en vanlig arbetsvecka och funderar vilka av dem skulle kunna göras utomhus. Och på det viset så kartlägger man sin nästa vecka och schemalägger utomhuspass. Bestämmer sig var ska jag genomföra det här utomhusarbetet. Vilken park ska jag gå till exempel. Och då kan man testa olika utomhusområden och få egen erfarenhet. Vad är det som funkar för mig? Om jag går till den parken, är det då för reflektionstid? Om jag går till en annan park, kan det vara då mer lämpat för möten? Och på det här viset så kan man utöka sin repertoar successivt och testa nya aktiviteter i olika omgivningar utomhus. Ja, många ställer sig frågan nu för tiden, särskilt i pandemitider, behöver vi kontor? Undersökningar har ju visat att det går lika bra att jobba hemifrån. Vissa svaranden får rapportera till och med att de får mera gjort hemma. Medan andra rapporterar att isoleringen har ökat och man känner sig ensam. Men faktum är att en ökad flexibilitet krävs. Vi behöver kontor fast inte kanske på samma sätt som förut. Vi behöver också andra typer av kontorsytor, takterrasser, innergårdar som man kan rusta till arbetsplatser. Och hur ska vi då öka kontorsarbetet utomhus? Då behöver vi jobba med attityder. Vi behöver liksom jobba med det att det här är ett accepterat sätt att arbeta. För att som jag sa inledningsvis, hur vi jobbar är styrt av normer. Det ska ske på ett visst sätt för att det ska anses vara arbete. Men pandemin har ju verkligen lärt oss att vi måste vara öppna för nya sätt att arbeta. Och vi har all utrustning som behövs för att kunna jobba utomhus på ett väldigt effektivt och bra sätt. Ja. Jag slutar här. Ni finner mig på Mälardalens högskola. Om det finns frågor eller samarbetsförslag eller vad som helst så tveka inte att höra av er. Och naturligtvis finns jag här för frågor. Tack. Tackar så mycket Susanna. Jättebra, intressant verkligen. Finns det någon fråga eller frågor till Susanna? Annars har jag en fråga. Ja. Vad tror du om att kan det bli någon risk för privatisering
av en park eller ett grönområde i en tätort. Jag tänker på att jag jobbar med grönstrukturplan i Örebro kommun för länge sedan, och då kom vi fram till att vissa grupper tyckte att det här är ju vår park, här brukar ju vi spela fotboll, här brukar du får inte vara här. Och då tänkte jag en parallell till det du pratar om, att här brukar vi jobba kontor utomhus och här ska inte ni komma in. Eller ska man vara på sin egen gård? Har du någon reflektion över det? Precis som jag sa så tror jag nog att här behövs ett attitydarbete, och till exempel de här apparna som någon tidigare talare nämnde, där skulle man också kunna liksom få in den typen av slingor som är bra att göra när du vill ha utomhusmöte eller kontorsarbeta utomhus själv, så att vi liksom verkligen bjuder in allihopa att använda och arbeta i de parker och grönområden som staden har. Men jag känner igen det som du säger, för att i den stora trenden av aktivitetsbaserade flexkontor, när man bygger nya kontor så bygger man ju den typen av kontor där ingen har en fast arbetsstation eller skrivbord, utan att man har ett cirkulerande arbetssätt. Och där har vi sett den typen av revirtänkande som vi brukar kalla det, att man då, även om man inte har en fast station, så kan man börja hänga koftor och säga att det här är vårt område. Så lite liknande fenomen naturligtvis så kan förekomma om man jobbar på en arbetsplats eller någonstans där man har en väldigt vacker fin park, så kan man tycka att jag menar, den här parken är ju vår och där ska ingen annan komma. Och därför behövs ju också stadens arbete med attityder och att man inkluderar och på det sättet se till att alla grönområden är öppna för alla, både för fritid och arbete. Ja, precis. Det är ju, som du säger, en attityd. Absolut.